God morgon, nu ska det handla om en ny och växande sport, nämligen beachhandboll, det vill säga alltså handboll, men på stranden. För nu har de svenska damspelarna tröttnat på att tvingas spela i bikini vid internationella tävlingar. Enligt internationella regler så ska de kvinnliga spelarna bära bikini med maximalt 10 cm hög byxa, medan herrarna får spela i t-shirt och shorts. Vi säger god morgon till Fredrik Rapp som är ordförande på Svenska Handbollförbundet. Ja, sexistiskt och förlegat, vad säger du om den kritik som förs fram av damerna på landslagsnivå, Fredrik? Ja, det är något som vi på Svenska Handbollsförbundet absolut helt håller med om. Det här är ju en väldigt förlegad och gammal regel som vi jobbar väldigt hårt på att förändra. Det man också ska säga är ju att i Sverige har vi ju inte de här reglerna, utan vi har ju som i all vår verksamhet och det mesta i svensk idrott, så har ju vi att det är exakt lika för killar och tjejer. Så att när man spelar i Sverige så har man absolut inte de här kraven på sig, medan det internationellt fortfarande är så. Även om det nu är en ganska stor insats för att ändra de här reglerna. I sommar så är det ju som sagt EM och Norge har ju begärt att de här reglerna ändras. Och Sverige stöttar det och du säger att ni arbetar hårt, men på vilket sätt arbetar ni konkret med detta? Absolut, vi var senast igår i kontakt med det europeiska handbollsförbundet som då är ansvarig för det EM som går i sommar. Dock är det ju inte de som bestämmer reglerna, utan det är ju det internationella handbollsförbundet. Och de har en taskgrupp nu som försöker att få reglerna ändrade redan till i sommar. Det kan vara lite optimistiskt att tro det, för regeländringar brukar ta lite längre tid för att lag och sånt ska hinna vänja sig. Men just i det här fallet så finns det faktiskt en möjlighet att man redan faktiskt till i sommar ska kunna ändra reglerna så att det ska bli möjlighet att spela i andra plagg. Det märkliga, Fredrik, är väl att de här reglerna fanns ens från början. För frågan känns ju igen från beachvolleybollen, där det var likadant att ett kvinnliga spelare var tvungna att ha bikini på sig. Den regeln slopades 2012, alltså för 9 år sedan. Så varför är handbollen så långt efter? Ja, det är ju oerhört beklagligt. Och som sagt, Vi tappade. Oh, vi ville ju verkligen... Fredrik, är du med oss fortfarande? Testa. Jag hör det jättebra. Kan du svara på frågan igen, för du försvann? Okej, absolut. Nej, det är ju väldigt beklagligt att vi inte har klarat att ändra reglerna på den här tiden. Sverige har ju inte varit en stor beachhandbollsnation och kanske inte drivit de här frågorna så hårt som vi borde innan. Men nu när de senaste åren vi har gjort ett beslut i styrelsen om att vi ska satsa på beachhandbollen och lyfta upp dem i den ordinarie landslagsverksamheten, så är det klart att sådana här frågor dyker upp och då driver vi dem stenhårt. Precis som vi drev att tjejer och killar ska ha samma ersättning när de spelar i landslag och så, som vi ändrade för 5-6 år sedan, så är det här en jätteviktig fråga som vi har högt upp på agendan och helt delar tjejernas inställning om att man absolut inte ska behöva spela i sådana här kläder som vi då anser både exkluderande och diskriminerande, vilket är ju precis tvärt emot vad svensk sport ska vara, utan vi vill ju att det ska vara inkluderande och att alla ska kunna vara med. Och att ta på sig en landslagströja ska vara det absolut finaste som finns. Och då ska man inte känna att det är liksom jobbigt eller man känner sig obekväm med den utrustning som vi spelar med. Mm. Ja, vi får hoppas på förändring och återkomma helt enkelt i frågan. Tack så mycket, Fredrik Rapp, Handbollsförbundet. Tack så mycket.